Hej och välkommen alla boys and girls. Idag ska vi dra vinnaren och jag har dragit den i kommentarsfältet. Pelle98, stort grattis till dig. Jag kommer att skicka över denna Huntsman Knife Doppler till dig. Så att glöm inte av att acceptera det. Och till er som inte vann, ja, det kommer köra fler giveaways. Så glöm inte att vara aktiva i kommentarsfältet, gilla och helt enkelt prenumerera och följ min resa här på YouTube för att vinna. Så jag kommer slänga upp en bild här på att jag har gett iväg kniven. Så stort grattis, och återigen, glöm inte att vara aktiva, glöm inte att prenumerera, likea. Så kör vi en giveaway i nästa video kanske. Okej, boys and girls, vi är inne på Hellcase. Vi har $800 att betta för. Och vill ni lägga in på sidan, ja, ni vet vad ni ska göra. Klicka på högra hörnet, refill. Skriv in min kod, svensk drama. Klicka apply så får du 10% extra. Allt över det du depositar. Så lägger du in 1000 kronor, ja, då får du 100 kronor utav mig helt gratis på sidan Hellcase. Vi börjar med våran klassiker premium case. Vi kör 3 stycken, $80. Alltså den här casen kan ju aldrig gå fel liksom. Den är riktigt smaskig. Och vi får faktiskt en Hyperbeast och Shantino's Fire. Vad kan de vara värda? Okej boys, vi gör profit på första casen. Nice, $100 är de värda. Vi säljer PP Bisonen och behåller de två andra. Nästa låda är Illusion case för $10. Jag tycker vi kör 4 stycken Illusion case för $40. Så får vi se vad vi kan få. Jag vet inte vad det är, jag har aldrig kört den här casen. Men det verkar som att vi får... Okej, vad får vi? Ja, vi gick lite back på den, vi säljer den. Okej, så Sampe Dampe har lagt in en case här. Det ser ut som att det är en Sampe V2 case. Så vi kör 5 stycken utav dem då. Okej Sampe, vad kan du ge oss? $35, 5 stycken cases. Sampe, ge oss någonting nice. Kan vi få AVP'n där? Nej, det kan vi inte. Ska vi se vad vi får. $50 la vi in tror jag. Och vi gick back $30. Sampe, du skyller mig $30. Så du vet det. Okej grabbar och flickor, Hostages Holiday. Jag tror vi körde den i förra videon. Jag kommer inte ihåg om vi fick någonting bra. Men vi slänger iväg den. $75. Rätt i sjön. Twilight Galaxy, vad är den värd? $75. Vad kan vi få? 75. Okej, vi gick back. 47 kostade den. Så vi gick back ungefär $25. Okej grabbar och flickor, det kliar i mina gamblinghänder, så jag kommer köra en $100 med new knives. Den kostar ungefär 1000 spänn den här. Och den är bara nya, de nyaste korrektionen av knivar. Så jag slänger iväg den och hoppas att vi kommer tillbaka med en boomerang och får någonting nice. Damascus steel stiletto, vad är den värd? 100 la vi in och vi fick tillbaks 150 boys and grills. 150 eller 50 profit. Fan vad nice. Så fucking nice. Den tar vi alltså. Den tar vi. Ska vi köra den till alltså? Vad sa du? Ja men okej. Ja men då kör vi det. $100. Fan vad nice. Jag gillar den här. Jag gillar den här. Nej. Oh, slater. Nej. Okej. Den här var ju inte det bästa. Okej, där gick våran profit åt helvete. Vi behåller den. Okej, flickor och pojkar. Vi har kommit till det läget att vi ska köra en fuckalongen alltså. $400. Fuckalongen är på G. 4000 spänn. Fy fan, det är hela våran balans. Det är en all in. Det är en fucking all in. Okej, klara. Färdiga. Och webpam, kom igen nu, $400, kom igen nu sidan, Hellcase, snälla. Okej, okay, är den bra? Jag vet inte vad fan det här är. $400. Nej, oh my god. Oh Jesus Christ. Vi gick back $320. Så vad fan är det här? Den skruttigaste gloves jag någonsin har sett alltså. Okej grabbar och flickor, vi är inne på upgraden för ett desperat försök att göra lite profit på sidan. Vi kommer köra den här från Stiletto Knife till Huntsman Fade. Och oh my god, what the fuck, jag hade snabb på. Oh my god, what the fuck? Så ni det där? Den snurrar inte ens. Jag råkar... Kolla, har ni på den här blixten så kommer... Alltså rollen kommer gå direkt. Och det var precis där den gjorde. Det var där fick så fucking snabbt. Men nice! Huntsman Knife Fade. What the fuck? Okej, okay, let's go. De här fula jävla glovesen kan ju fara åt pipsvängen. Vi ädar våran balance på 22 och 80. Och så kör vi... Vi ska köra en fet kniv.
Vi ska köra. Den här var fet. Den här var riktigt nice. Huntsman Knife Tiger Tooth. 44%. Kan vi köra back to back? Kom igen nu, Hellcase. Låt oss ha lite fucking tur. Så ja! Så ja! Enkelt. Oh my god, boys. Jag tror vi är profit, alltså. Okej, grabbar. Vi har $758 kvar. Vilket är typ där vi börjar på. Jag tänker att vi kör lite profit här. Vi kör profit hunt. Okej, här är lite bajs föremål för 142. Och jag tänker att vi kör en... Jag vill verkligen ha den där. Fan vad ful den var, what the fuck. Okej, jag vill verkligen ha den där istället. En M9 Bayonet Blue Steel. Zigzig kniv. Okej, vinner vi den här, det är tredje försöket. Och vi kommer gå profit på den här kniven. Om vi lyckas att ta det. Och kommer vi inte lyckas så kommer jag gå toxic och köra fucking all in. Så wapam, kom igen. Låt oss behålla vårat hus. Fan vad nära, alltså va? Vad är det här? Okej, från Hyperbeast till Bayonet Bowie Knife. 35%. Kan vi ta det här så kommer jag inte att spela bort min katt och fru och hem. Kom i... Nej! Oh my god. Sorry Nissen, jag måste sälja dig. Okej, så innan vi slutar videon så vill jag bara säga att när ni spelar så kommer ni få de här tagsen genom att öppna cases. Och i nuläget har jag 19 000 tags och vi kan faktiskt öppna Discipline Case helt gratis genom att bara spela på sidan. Så jag tänker att vi öppnar denna och så får vi se vad vi kan få. Det här är som sagt helt gratis case. Och, oh, what? Pink DD Pet? Okej, okay. Är den bra? $16. Ah, okej. Okay. Helt okej. Okay. Boys, ni trodde det var över, men då hade ni fucking fel. Vi kommer köra den här sexiga kniven. Det här kommer vi göra. Grabbar, vinner jag inte den här kommer jag ragequitta. Så 44%, kom igen. Snälla, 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 snälla. Ja! Si! Boys and girls, tack för att ni kollade på videon. Glöm inte att likea, kommentera. Vill ni använda sidan, glöm inte att använda Svensk Drama Apply för 10% när ni depositar. Ha det fint, tjo!